Hjärtligt välkommen till brunch. Dagsens gestor, han är född och uppvuxen i Muaje. Han är en social, självstövor, byggningssnickare. Och så är han känd som tonläggare, som gitarrister och sångare från mellan annat Bölsen och Sischen i Allökmansbö. Och ägstnä från Bölsen och Valdmar och Vinfölk. Och så är han ischare och rithövnder, ja, mängd och kvät. Välkommen Valdmar Allökmansbö. Tack för det. Ja, Valdmar, jag ber dig om att tacka och kost via tusen du görst. Och här lite jag bond och flöver och fyra imser boklingar här. En är nog den som du är mest gläst om akkurat i lötene. Kan ja, ja, det är... Jag spelade nog ett bok, ett Ischingasavn. Det är ett Ischingasavn vi... Jag har kallat det ett Ischingasavn vi Majra. Det är om... Och här är Birstlöj. Och... Det som han skriver. Ja. Och Harry Birstelöj, han har haft stor antydning för BIT och för Sistjen i Eisne och för det var de lövna som tog smuja. Ja, ja. Alltså, ta Harry dag ju. Vi tar inte alltid allade att ta Arne Eisne att geva Sanchon ut. Det var så gavar och ta, han var så lite känder. Att lycka av alla. Så... Så med tajans och dag, då fick vi så sändande något snäckt tillfär från Harriet Conneson. Och då gav vi så ett band ut först i 2,5 och ett i 3,5. Ja, det är ett rätt riktigt tillfär. Och sen är det en äckvar ischningar vi har i båtsnä. Och vi får hitta sånt nalli efter båtsnä. Då som är om Harriet, ja. Och i sändningsnä. Alltså den första båtsnä. Det är nummer 1, ja. Det är en trilogi, det är trudja böcker. Ja. Och så är det några ära som ligger här bor någon som vi tvär att vända efter till. Och som man så får jag att spela Tone Like. Och tog hon ett land att göra att du får spela också live och sen finns det här. Ja, jag ska röjna att spela också. Ja. Du tycker gitarren vi? Jo. Og ja, vi kjørte en liten jordrønt nå på en tarn vi får i luftene, så her er om å være klart, så det kommer vi deisende glede oss til. Og så da ser man til Eisen Valsnegger Sancher. Ja. Akkurat er, akkurat som du har givet ut selv, er det som vi får spille, men jeg halte vi får lette fire vi er en klassiker, eller kanskje sankeren skjer, men bølgeren er i Kvossfjør, Sistjen i Alløkmannsbø. Det er jo et navn som man har hørt når jeg det var redan ikke fremme til å ha fri helt av 15 nå, no? Ja, altså fra 2,5 til 6,5, da spalte vi deg som er danseband, kanskje et av beste danseband som er ta. Og vi reiste rundt, altså jeg og Bajaner, jeg, Thomas Jakko og Jekvan Lias, og så John Johansson spalte bass og Frans. Så när Randy, han spelade så trummor. Han tar ju så en färsla han går i 65 så ta brottna i allt sjokken så hårt. Right. Och det här tog ju inte kom så när jag går ut helt det här sätten i sjokken. Så stäckade det upp? Ja, det stäckade upp. Ja. Ja. Men annars spelade vi det alltså, runt alla färger. Alltså, vi var alla sedan spelade. Alla dansade som vi gjorde. Ja, men längst sedan du har spelat samman senast? Ja, alltså inte... Ikke vet, assisten, ja. Men altså, som... Altså, men John, han pleier så eisen jeg vil spille bass-tjokken, altså, tar det ved i okken. Vi var til kontrafestivalen da første. Ja. Ja. Det mer som... Det assisten jeg løkker man spør, eller det mer som valgte mer og myntfølsk? Nei, det det som assisten jeg løkker man spør. Ok, ja. Men skulle vi ikke bare legge fire vi første lennom, så får vi sett noen toner og eisen? Jo. Det är ett som heter Hausens silverklocka. Det var en sankor, eller två ischigar så hade jag som jag sätter samman till att det är ett vers och nila. Anna är ischigarna brukt som nila. Och jag är läge själv. Och jag har alltid att det är slett så gäll. Alltså en fin sankor att det var nästan omgång i öra. Så jag vet inte om jag kan göra det i Utorp. Alltså det är inte han som är mest spalter. Nej, bestämt inte.
Ja, men lad mig nå høre her. Sistkjene av Løgmansbø og sankeren Hausens Silverklokka. Hausens Silverklokka, vi hørte sistkjene av Løgmansbø. Og til Valdbær av Løgmansbø, en av Bajanon som gjester i bransje det. Og om tusen lurer hever omkra vimersing eller omkra spurning til Valdbær eller til bransje, så er så velkommen å sende sms på til 2400 eller ferien av Facebook-synet til bransje. Og Valdbær, sistkjene av Løgmansbø, det et navn som vi da har hørt nek her i utvarpen om. Men hver er det, og hvordan er det? Ja, vi er jo 5 sysken. Thomas Jakko, og så Egan Lias, Randi og Jana. Ja, og de er
det då som någon jan kommer eller där står nej det är skvätt det är två år med Lebe och Jack och tre år med Lebe och jag var Leas men här var så en jenta som då i är mitten så som helt ung eller så det är väl något tätt alltså ja och då ja då alltså att han var för bänkt okej det tror jag till också har talat så tog nästa äldst är nästa äldst ja och så jag var Leas och så Randy och Jan och det är att det tjej och är med mig och Jan. Och hon är den yngsta? Hon är den yngsta. Okej. Okay. Yeah. Så det är nog så jävn alla gånger. Nog så jävn, ja. Vad har vi tonlights nu? Hur så börjar det här? Att vi tonlights, här börjar vi att pop har ju varit också vid Kipi och så kom Attor och han har ju så köpt en gitarra. Han har köpt en liten harmonik och han har ju en nice. Jag fick harmonikna, Thomas Jacob fick gitarren. Han var 8 år då, jag var 6. Och han började i beinavinna lära sig. Och så. Jag fyllde så att han var utfört. För kort som han lärde sig grepp så lärde jag det ägst. Så vi fyllde så att han var uppe till vi i gitarren. Det enda så vi, det var bara en gitarr. Och Stefan jag klandrar oss om och så spalte vi bara på han till enda. Ja, och sen? Och sen, ja. Ja ja. Vi kunde spela en ekva med dig alltså så hört. Och att man Jacko han får ju ta med ut. Shadows var lägg fram med då och. Mhm. Han lärde sig alla Shadows med dig när. Då då han en alltså han spelade nästan felfritt alltså. Ja, hur så är det att då du spelade på här på gitarren brukte så på här bord händer det var det en som brukte vänster hand och han brukte höger. Nej, på här brukte på här. Så du spelade simpelt en spelade ganska så. Ja, han spelade så när så spelade jag rötterna i mitten. Okej. Okay. Ja. Och det är alltså, det gör jag det ändå kvarst, vi är festliga lägligheter så gör jag det, men vi passar nästan till det där. Är du vuxen? Jag blir för större till det. Jag förstår du? Ja, vi klarar det. Men han står ju gitarr, menar jag. Ja. Hur så är harmonikna? Fick hon omgång av? Harmonikna, det är ett övertaget på Jacko. Jag var lika stor rejsen som jag, inte jag alltså. Men jag är till Chamera där bär vi gitarr. Det här då vi alla spelar. Harmonik. Jag säger att man ska han dör allt vi Jevna. Ja. Det som vi säger Jevna ett instrument så han och så där för håller du att han så spelar han på att. Ja. Ta i bulten annars är det så flyger det som spela. Typ bara kan spela ganska vi är allt trudger alltså. Allt trudger. Ja. Man ska gå allt han är alltid för spel så håll spel och så hårt. Mhm. Ja. Och du spelar vi där var bara spelat rytmiskt gitarr. Och den tredje batchen Bayer. Ja. Egon Lias. Egon Lias, ja. Han spelar alltså rytmgitarr. Okej. Okay. Du spelar gitarr alltså Richard. Ja. Ja, alltså spelar gitarr. Ja, ja. Och sista när Tersinja? Tersinja, där då var det spelar gitarr, så jag hade. Ja. Det var så helt jag att spalt gitarr resten i Sverige och Bolsonaro. Det när jag hinner någon som mest när framhållande spelare gör en sammanhang. Ja, alltså jag var lika så spalt så vi kört fast skulle det vara där knarkar knarvar. Mhm. Nej, men chatt nu. Och det knarvar ja. Och så så dansband. Där spela harmonik. Mm. Ja. Det är forskjellig så Eva Johansson. Ja? Ja. Ja, det ja ja. Det är ett eller annat harmonikorkester. Där spalt flyger så vi ombord och norr och sånt. Hur så vi tunna ikna på att nu är du hur själv är det fyra bötna? Jag är fyra bötna, ja. Spelar te? Nej. Alltså ta sonner ta engste han dåra spela gitarr och andra. Men det är ju ordligt hans intresse att lucka med att dåra spela. Och jag lät dåra hon tek nog grepp och det tvätt. Men det är mera sankren. Ja. Ja, Storkon och hon synkur Jan Lej och Berta där syns jag nu också. Ja, Engberg är så ässunt, men han var som en tudjuar där sang. Och så här, Batnaflöden, Lusklej. Ja, så han, ja, det näkar dem, alltså, Torkon, hon synker en. Hon synker alltid, ja. Eller med sammanhängen. Ja. Ja, men det är nämligen, han nuttjösta Flövi-utgåvan, så där. Det är Lusklej som du nämner. Ja, från 2011. 2011, och det är mer en batnaflöva. Det är en batnaflöva, ja. Men det har varit ett projekt som har varit tidigare sindra tog i. Ja, jag hade tagit cirka, det var så att det var 20 år.
Ja, det är några upptäcker gör det 2003 i Kvossver. Tror jag var det? Ja. Ja. Och så några gör det efter 2011 och till tar var det. Ja, det är halvt procent av gör det 2 i Eisning, alltså, och redan. Men så tar jag ett och så... Det var det, vi tog upp John i studion och han flottade så till han där och... Det enda vi att det är tåle som vi då tidigt upp vid, att det var så gammalt, att han inte trodde att få det urrätt. Formatet var föräldrar. Ja, det var ju formatet då. Ja. Men så i 2010, då var det så att säga Jans Block, och han klarade så att få allt ut. Så effekt av en harddisk. Och så kunde jag arbeta och göra, vet du. Och så var jag ute och holkar och så... Här har hemma stått i tjån och så tog vi det så upp så att det kunde bli gjort av att du vet. Mm-hmm. Allt kunde språkast. Ja, men livet blev så och ja. Flowen kom ut. Du har så själv just bara i år och lö. Ja. Och dötte du en torkon synker med en person. Med en person, ja. Var det här inspelningar som var gjort där i 2003 eller? Ja, ja. Alltså, och så har vi spalt sånt kunde inte brukas. Alltså, mm-hmm. Kanske sanktmässiga, hur man så sånt inte är en omattare nu? Ja, ja. Sånt inte åker det hade omattare. Men åker det har vi brukt direkt som det var. Okay. Som det var att ta att det var 13 och 12 år. Ja, men jag hade visst att spela ett lä. Och sankare som ligger klar här och jag spelar någon till er to öst ej som hinner. Ja, det var en sak som jag skrev in till det välskapbräck. Kappingsna som är ett tag. Ja. Ja, för, ja, och, men han är så sånt den av Nudjön. Han kom inte vid Uggana. Nej, han kom inte vid Uggana. Det var öllan äck för minst av vår oma för all fjärdshanker. Ja, ja, så öllan äck. Han hör kapping. Ja. Men nu är han så kom ni ut till er och till er döttetun som synker. Det tar gott synker, ja. Ja, upptäckan är gjort. Hon gör det och jag halkar. Okej, så hon äter en att hon nudger. Hon nudger, ja. Ja. För spelar annars vi och Sanchino? Halkar och jag har spelat. Jag spelar i Eisne. Och så är jag, vad jag gör det. Halt John Edwin spelade bas. Ja, låt mig knöra. Två ärst Eis som hinne. Mama
erst ei som hine, du ert meira enn te. Og i dag kan jeg takka, ja du fikk tetan der. Tui tu hevor lasht me, te a kærleikans mal. Alt vi tuin og neion, og vi tuin sal. Valdmar og Vindfölk og det var døtteren Torkon. Hvordan heter hun til et navn det? Hun heter Allegmansbø. Ja, ikke så ok. Så det var Torkon Allegmansbø som, som sang fire her. En vekker sjanker som var skrivet over til kappingen av velskapt brek av sinne. Men da var det opptøkene, tallene opptøkene var det var en ordentlig bra demo. Det var det, jeg var tidlig oppe og direkte meg fra mikrofonen i en telt. Ja. Så det var ikke det. Och det var det där skötte att man man pjöts själv. Mm. Ja. Du spelade själv gitarr vi har här. Ja. Utgång ner. Och du har spelat en egg gitarr ett lärare men det var nog att jag ska här då i vad är stod om du behöver någon för att kunna spela gitarr efter då. Eller vad säger du? Ja, alltså i 2006 då fick jag alltså en kappa i långt tång av i en rundse. Och jag är alltid ju repa av att jag fick gå under där jag fick ska göra maskinen men det fick jag alltså. Att han har nästan 40 år. Men det här gjorde så tvärt. Det här faktiskt ut och det hände så var det ena som gjorde sig fan gitarren alltså. Det var det ena som gjorde sig om näkast med sig annan, arbeid eller läkast med sig. Men det var bara gitarren. Ja. Men jag visste att jag följde att det var han var av. Ja. Finken följde av alla som han var. Han för är och har så sett det samman och det var nog inte så väl just att leden växt samman och han blev stor. Så det är en sån battle för tre. Ja. Ser det bättre ut. Ja. Ja. Du hugger som amputerar han eller kvad? Ja, vi också där. Ja. Men kvad. Det var ser kanske mer normalt ut vi fem. Det där. Ja. Det tar helt det att gitta över väck. Men det var han så visst, ja. Han var inte det. Jag rönte alltså att för att träna mig uppåt och pröva att bruka fingrarna annorlunda. Men så fick jag två år att då. Så fick jag attra en skeja och fick skeja i tommelen som hånd. Det var samma även runt sig. Och ja, ta helt det att alltså. Men jag lyckade väl så. Jag kunde inte hålla mig väck från gitarren så jag måste göra också. Ja. Så nu spelar jag vid trim för en grund, men och jag brukar ju kapp daströ. Jag får inte tycka det här som man säger, bara regrävning lång. Nej, nästan. Men det gånger i något land. Ja, du så utvecklar din egna teknik. Ja, det ser jag det här, jag vet inte. Ja. Bara känner. Jag tror att du spelar mer solo. Jag måste göra rocker. Ja. Ja. Men, nej, jag spelar solo, nej. Mm. Men så har du, det vill säga att du har trutcha fingrar du kan täcka ner då. Så, ja. Så yeah. Akkordna kan bli ganska tjuffullt i här. Det blir tjuffullt i här, men det blir så just att lösa en annan läs. Ja, du blir ganska fin här. Jag har åkt ett Stanley Hurst där han spelar. Han tar jag stilla gitarren om, eller så stämmer han om till, så stämmer han i E för sig. Så spelar han på speciella mat. Ja. Det är grepp, det kan jag inte bruka. Så du stämmer gitarren om? Nej, jag stämmer inte om. No. Men jag kan bruka det här grepp nu, att jag ser att de kommer in och... Ja. Alltså, det är... Du inte nämner... Det är forskjelliga harmonier där som jag har funnit.
Nu du nevner Standi, sa konserten av tjonen i Sjånvarten og Gjørskveldet. Fyrsta lærer han spalte, det stod år, Valdemar og Løgmannsbø, det var året satt her. Ja, det var altså Spacemynd. Ja, nettopp. Og så har han spalte Eistan Nassøysta som spalte. Ja, kjennast dit, vi hadde spalt sammen før? Nei, vi hadde slett ikke spalt sammen. Men jeg har alltid atlet det, hvis vi skal gjøre en fløve ut, så må jeg ha Standi at han vil. Ja, spel. Spelsmynd, er hun vi i nøkken av oss nye? Hun ja, og jeg er som eiter spelsmynd. Alt under å gjøre. Spelsmynder. Ja. Valdemar Alekman spør, ja, nettopp. Men om vi kommer vi her til Ørstingen her, så kan jeg lukke at hos oss under familien, har vi Torkun Sintje her, og til Ingmar, sonen Sintje Reisen, via Ankron Leie. Du har jo tve underbøtene, Eisen, ja? Ja, jeg har også. Jan Lei og Birgitta. Ja, og der er det boer kjent der av kvørsen hatt, Eisen. Ja, ja. Altså, Jan Lei hun har jo givet, hun Eisen, hun sånn iskjær, Eisen. Hun har givet tve iskjær sønne ut. Hun har fevet av tre igjen, jo. Og Jan Lei, hun eldst av meg. Og hon hev så syster Fibroso, syskan Fibroso, og hon blei så, og i 6-6-5 var hon så ring at hon måtte få hon ut langt. Så ta var vi så nirri i et halvt år vi inn i det. Så hon fikk en... Men det var en sånn... Ja, lunga transplantasjon. Hon fikk en lunga transplantasjon, ja, lunga transplantasjon. Det var... När så det var Shellfems. Det var ju snacka som är ett vanligt ingrepp ta ut höjden. Nej nej, det var helt fantastiskt alltså att hon fick en liten lut. Hon klarade inte att gänga. Kan man säga 2 meter alltså golvet ta så. Hon orkade inte snacka som helst. Nej. Det var till Sean att starta veck i själva vanligt ingrepp men nej nej, det är men vem hon den första i färjan som hon den första kanske i färjan går sfär som är finche som är då på att långa transplantera och är finche i bad. Ja. Ja. Jag vet. Det är så 16 16 år så igen. Vi har alltid att hon den första som är. Ja. Ja ja. Annars så hon är snö Jerons bemästran på era matar. Hon är de har nästan väl att ontra allt. Ja, hon är det som man säger stand up komiker alltså. Mhm. Och otroliga grejer. Ja. Och så är hon lär inte. Ja. Ja. Tar man nästan stand up komiker då man lär inte. Ja. Ja, så är det bättre. Hon är nästan väl till forskjellet. Hon var då kallar det Robinson Birda, ta han, som var en egen blad. Ja, var vi just nere. Så stilte han opp for framsøkt. Så stilte han vel. Ja. Ja. Og tjej Abbabød. Og tjej Abbabød, nei. Ja. Og du arbeider inn som snekkare. Du har vel med en person av fingrene noen etter. Og anser du vel etter det? At du kjente meg. Ja, jeg røyner, ja, til hans. Vi får höra att det spelar gitarr och synthar man låter. Vi är nog så spända på att veta hur det gör det här. Ja. Ja, du som sagt, tommelen var du inte brukt och långa tång var du helst brukt. Så det är ju brukt in där. Tror inte fingrar efter. Ja. Men Arlen, vi kommer här till så skulle vi där spela en av någon intes sankaren, kan du utfra, du har valt att vi ska höra. Ja, och gått för en av dem. Ja. Ja. Vad är det som är särskilt vid akkurat det som sankar nu? Ja, det är alltså han är olja innerlig som ofta han exanchar är riksskax är då. Mhm. Inte tror jag att alltså det är så det är country och var nog väl country. Och då var faktiskt alla tonlag alltså utan moderna jazz. Det är så läs. Ja. Ja. Crying my heart out over you either. Ja. Är sån sanken, va? Ja. With her on Ricky Skaggs. And another holds the one that I love so.
Vi har då Ricky Skaggs, vi sänds någon Crying My Heart Out Over You. Det är Valdmar Aldegmans bör som är gäster i brunch idag och som väljer tonläggen. Och nu har vi inte pratat något om tonlägg här till idag. Men nu får jag ta oss inte mer om Ischingar. Att du gav i, ja det var bara fyra poster ut Ischingar sänds Ischingar saune tan vinnerin kære. Ja. Etter Harry Birstelui showmannskalt i Abakkanon. Ja. Jeg vet ikke om du kan begynne vi at hva skal greie fra hver være Harry Birstelui? Harry Birstelui er jo sønner Jalgrim og Hanno, Boysanne som vi kaller. Og Jalgrim og Abbe Moin. Det var bare ikke så är pappa och Harry där var så snabbt. Och ja, han var en sån skrivande med han. Skriva i hela så löv nästan kan man säga så. Vuxna löv och så. Kände du han nästan som? Ja. Ja, kände jag. Person. Ja. Och hur blir nästan så Lisa Nick för honom? Det som han skriver. Ja, alltså så jag när vi fick och allt tillfället att vi släckte av att Harry skriva sån ägg, va? Och Arne hemma bara hörs som jag visste att han åt mamma må in och allt han åt i alla fall att vara kodja och köpte husens jobb av hånden. Så att det som var kommit ut först var tonlöst och Marne, han tar Marne Rotman, Blackbirds ska vi ut i snö, ja. Och så under tjavande klinna så teja kameran som var det första som gav när jag gjorde sådana. Men det är en markare sanns, det är kanske en, jag vet inte, en åtta sanns tillsammans, ja. Som var känd. Ja. Och tid har så just flera år är känd där, om man säger. Ja. Vi gav oss så två band ut, alltså vi samma tjugo sang. Men här var så nekos hans som Jones var inte lörd till. Da. Så jag sett mig för att jag prövade att göra lörd. Jag gjorde så 12 av time och 20.
Løven. Jeg vet ikke. Ja, nå ikke du jo eisen selv, men hvordan ble det til at du valgte at, at skrive en bok om en annen ikke, så jeg fikk ganske bare at ikke mer? Ja, men jeg halte det at her er forkjent, altså, at, at være alldeles noe mer kjent i fargerne. Jeg halte det at folk vet at han ikke får lyde om han. Det kjenner sannsjene og årene. Det kjenner sannsjene, det er ikke som, jeg har det kjenner sannsjene, og jeg har ikke annet som hun kan skrive. Nei, nettopp. Hvordan vil du så løse hese bøkene? Det er jo ikke bare et Ischinga-savn. Nei, jeg har skrivet her i forhånd at det er et Ischinga-savn. At det er ikke en evesøve, men et Ischinga-savn vi meira. Selv om det er løsende av, hva man sier, evesøve og i eisen, ja. Men jeg har også rønt av løst personene her som han skriver om, og kvøy og kvær og... Eisen er sånn som her, han skriver minnegar og hva er sang og så og selv, så... Hva er vores personene? Hva er søvn her rundt om og sansen her, ja? Ja. Men universet er jo en stor anmån ut av haven. Ja, ja, ja. Han var jo sjøm over hele løy, og han var kapteiner og skilte som kapteiner og farmarskipen og så hvert, ja. Han var jo ut og grannlandet, og... Selt vi slopp og det som sier ofte han at Negva er ikke kunde, han har også sleppt sloppløven til det første som han kjente til. Det er alltid han kommer rett til. Ja. Nå du selv er eisende silt, du er bare 13 år gammel da du ble sendt av sted til å kappe henne i 6 måneder. Ja, ja, altså, det samme vi Thomas Jakob eisende på, han er 2 år og annet her, så var han 13 år gammel i pappa eisende. Ja. Og han var så i flere år i pappa her. Kjenner du det etter ångsvekna i Ørstingen? Ja, det gjør man, ja. Ja. Det er helt sikkert, altså. Ja. Er strøye, kjappe og det skjer noe som sjående verden ikke mer at han. Det er ikke det samme. Nei, nettopp. Nei. Du som alt er nære, ikke slag i eisene. Så. Ja. Men du hever silt nek ved inn i middelen. Jeg har silt inn i middelen, ja. Ja. Lunch du etter det hever? Ja, vi kvart. Deilig avslappande, jeg vil ha bort fra all. Problemet. Du slår ikke også om rockningar. Det er jo ikke post på som kommer inn andre. Nei. Ja, ja. Men dette her er så første bintet av Trimon. Ja. Hvem er først og så vågjere vi? Det neste bøkken her, jeg kom inn av sysene, foreldrene, og her er sånn ekse sanger her, jeg er ikke rundt om her, ja. Og så det er danske ryskinger der. Her er en halv fjerst danske ryskinger som ikke nu sier han det akkurat før, altså. Og ikke var dum, ja. Og det har vært så i kommende året, at... Ja, helst skulle det være snarere. Ja? Ja. Og er det så kommet lengt alle som vi skriver, ja, som minnet? Ja, ja. Jeg kom lengt, ja. Og hvordan vi... Mangler faktisk bare å sette han opp. Ja? Ja. Og så blir det tre begynt da, i stedet. Så vi har tre ben. Det här är det som om farfäderna här. Att han är ju sövliga farfäderna här. Och, som vi kallar bästa familjen. Ja. Så här är det, ja. Alltså bara eisen är ju tja mamman. Men bästa Lea som är abbe till Harry, ja. Han var ju först med oss och rövde ut. Och glada han. Ja. Han blir nerver. Båten er utgiven av forlan og solon. Ja. Det er i forlan, eller hva? Det er i forlan. Ja. Ja. Og fast om Atlantik, eller hva? Ja, jeg er vann ut i det. Ja? Ja. Så hun er spilt den ut. Ja. Hun er ikke kommet ut. Hun er ikke kommet ut den. Det er kanskje etter første antaget sitter vi her i håndene. Men ja, altså, jeg er en bøker der, kan du... Da ble jeg så lagt frem, og sysken kommer over her og spalt, og det var veldig håndalig. Ja, det neste, jeg vet det, ja. Hvordan blir det er der måttøkker i samband med utgavene? Det vet jeg ikke. Nei, det er ikke noe som det ikke er. Nei, jeg vet ikke, det er ikke noe på seg. Nei, men jeg vil ikke at det er hvordan det er. Til lukker vi henne. Ja, takk for det. Jeg glemmer for å hitte nærlig på henne. Ja. Og jeg glemmer nesten til at du får spille live her i studien om et løyde bil. Men jeg hadde vist til å høre en ischink... Så her i Børsteløy. Ja.
som tid syskene hava gjørst til en sang. Det er sangeren Sælan. Ja. Hva er det særlig at vi har sangen som helst? Jeg hadde nok stått til det at her er det døten der kja okken. Bajanon. Sinja faktisk kjør her og jeg sangen. Ok. Mm-hmm. Alla det er eldste døtta, ja. Innan ikke alla, ja. Men det er akkurat da. Ja. Teksturing, hva er han annars? Er det en sjåmasvisa, isne? Nei, jeg hadde ikke en sjåmasvisa. Jeg hadde en, som man sier, en hovlaing. Ja, men let meg knøyre, sikkene jeg løkman spør, og sangren Sælan. Vi tar då Sanchin Sælan og til våre syskene av Løgmansbø som sunk og spalt og her. Og nå hever Valdemar så flott seg inn i Studio 5. Hør du med her, Valdemar? Ja, jeg hører det vel. Ja, og nå først tog at demonstrere hvordan man fremaldene kan halte fram ved å spille gitter ved Trim og Finkron. Hva er det du får spille for dere? Ta fyrst eitur kvær ertu vena, etter en ishing som er, og lei eisne. Men er det bionekrar i utgave? Nei. Så er det nøyt? Fra, jeg halte at jeg har gjørst det i 2000 alltid. Ja, men gjør så vel, Valdemar. Kvær ertu
du væna Ta veturen hylor allt Ta frosturen bytur svörn Sjalt hjärt är rumi är kallt Sjalt hjärt är rumi är kallt Kvär är tu väna Ta sjölen gojmur se Och regnbågen ständor hart fristur Sjalt kärleigen färren svin ve Sjalt kärleigen färren svin ve Kvär är du värna Och i lusens vitre gång Kvi är du hjärtans kär Kvida fölve lön Ui kvida fölve lön Tjemur attur du vena Ta sjölen värmur te Tjemur tu attur til mun Ta vetur fyr svin ve Ta vetur fyr svin ve Kjemur tu attur til mun Ta sjølvindar fevna te Ur lukkunni spretta vid bægen Fist du och så attan ae Fist du och så attan ae Flott! Vi rumklar inte att det här Ja, Valdemar! Flott, vi har avtalt att spela en sang att säga och ja, vi hade vi skulle börja färra bänt till han till att tojen hon styttes tjockon. Ja. Kvar är det nästa vi slår igen? Det är en som heter Varljau. Det är en som våra kvar plöjda sinja nice nu. Ja. Men nu sinja är han. Ja, men jag så väl. Vaknande gräs under småbadna fötum Morgonen hållvätjen rassast i rå Sjölen i dörrvande randar och jötum Läggur av sanden och aldorna glå Blanade lofti och i erva Tindarnir hevjast ur flå Söljökla gilene glitra av dödje Ajenar ljauleisar renna ut va Blåmorna reisast fra vetursins hödje Gräse frutt lättrar är käven fylla Sinjande fuglur af flóje Letur ein spekve, sverar ein la Veksande varljó fra fjör og sande Stonande ävor vid blikstilt landfjör Halsast vi ösan Fudjende frande Finna kött saman Och älskande pör Gödliga flöande alda
frifodla livandi jör. Ja, flott. Valdemar, du må bare helt skundet der innater her i utvarpstående til meg. Det var altså Valdemar av Løgmansbø, gestor i bransje i det, som spalte live for dere. Og ja, Valdemar, jeg vil påstande at jeg ikke kunne høyrest at du bare høver trutje fingre og spiller via vinstrjont. Nei, det var godt ved. Ja, det gikk vel. Ja, ja. Når var det kanskje at han kommande la även nu har ni sagt att Tria Flövan vi Valdemar och min fälk kommer att never to neck na Flöva aktuell. Jag vet. Det här skulle vara ta ett studie kommer väst. Ja, så det är det som man klarar lötna här väst. Det är alltid det man klarar alltså. Men här är också. Men ja, det man kan färd landa. Ja. Ja. Men så det är nästa studie runt om i landet. Och det är nästa som klarar sig som ber sig. Just då om det är alltså väl nästa studie. Ja, ja. Ja. Men också det är kanske stöjbeskajning här resten. Jag vet inte. Nej, alltså det är... du hört det, ja? Nej, jag vet inte. Du spelar några sanger här och det här får in er så det är väl... Ja, alltså stöjbeskajning är alltid att det är ut, alltså. Ja, ja. Det är alltså... Ja, du också om studie. Ja, studie, ja. Ja, nej, det vet jag inte. Nej. Men jag också har märkt att det här... Ja. Men Valdemar... Jag ser vad det kostar. Det är det. Det är det stäckar ofta. Nämligen, ja. Men vi må lukka færre at lese også det som er kommet inn, og det er en lustare skriver her. Hei Valdemar, takk for i AHA-verda sending. Jeg har gå minner om tikkun sistjene fra halvfjersen, og ta stor møter var jo i biohøtlene i Sørvei. Å ja. Så det var langt på helt atri i halvfjersen. Ja. Så her blir jeg ganske langt bølgeren sistjene av Løkmansbø. Ja, vi tar det mer av vi sunko til, altså, det er en tøyne sunko vi sammen med Papa Bajon, Arnold og Andreas, og Ed Vinde, vi ser hva han spalte i Orkul. Ja, ja, det var så var det strandjakkører som var, var en ekstra strandjakkører leist. Ja? Ja, ja. Så er det Tortes som skriver på Facebook. Hei Valdemar, som jeg gledeste i at endelig fokuset til. Du har så utrolig enn jeg var djeva, og har så hjertelig oppe på den. Alt det beste ikke til. Du er ikke svina, så kan du kjita. Det har vi langt sagt for det. Takk for det, Dord. Ja. Men en lurer jeg til at Ann, hun skriver, det er så honalig, og man gjørst, og i går hun lærer at man lurer etter siste noen av Løkmansbø. Alvorlige vøker år til Sintjøkken lurer til at man ser til det, ja. Vid vanlige og deilige damer lusta og takk er at jeg finner mange gode løter. Og så er det jonker som har flere som damer. Her ser vi menneskene nå, og så skriver hun etter fantastisk å høre gitarspillet ved Simon Finklund. Oi, oi. Ja, men Valdemar, tror jeg ikke åkken hun er ferden. Hun er ferden. Jeg vil takke deg mange ferder for at du ville være gestor i bransj, og takke deg for eisne for vekkert godt gitarspill og vekkert sang eisne. Og innskje at det er best i etno vi vinner noen kæra. Ja. Vi nødde båtene som altså, vil at jeg får ha i handen om noe i det og kommende delen. Forhåpentlig, ja. Ja. Alt det beste. Ja, takk, Eivind. Og takk til de som skriver til dere, og tusen takk til de som lurer deg. Brunch blir efter höstdagen klockan 5:30. Om du körde alla hessa sändningarna så får du en sänd efter klockan om det är 5:30 halv en tjej i kväll. Och så är nästan lögt åt hemmasynna kvf.info framskak brunch. Tack för idag. Vi hörast.